Hej, jag heter Stina Berg och jag kandiderar till riksdagen för Centerpartiet i Stockholms län. När jag kommer in i riksdagen så kommer jag skänka 10% av min lön varje månad till sociala projekt, till idrott och föreningar. Och jag uppmanar mina kollegor att göra detsamma. Och andra medmänniskor också för den delen. För jag tror att om man bidrar i samhället så skapar man närhet och kontakt. Och inte minst politikerna behöver den kontakten. Politik behövs för att skapa förutsättningar i samhället. Men det är vi medmänniskor som skapar samhället och de värderingar som faktiskt kommer råda här. Och det gör vi allt genom att vi är ansvarstagande konsumenter. Till att vi visar civilkurage i vårt närsamhälle. Till att vi kräver att Sverige ska vara en tydlig och modig förebild internationellt vad gäller mänskliga rättigheter och klimatfrågor. Till att värna om vår nästa både nära och långt borta. Vi måste ta hand om varandra. Och vi måste satsa på de positiva krafterna. Vi måste satsa på utbildning, på företagande, på miljön. Helt enkelt måste vi utrota nonanismen.